Dags att reagera på en ny spökjakt, hörni. Yep. Och den här gången Stockholm Riddersviks gård. Mm. Otroligt häftigt ställe. Jag försökte tänka så här många gånger vi var där. Det har varit 2 gånger och vi har haft event där. Va? Nej, jag har haft event där. Jo, det har vi. Ja. Ja, ni ser ju. Det är så många ställen. Går man bara tillbaka till förra vi tittade på som var Häringe slott. Så tittar man på de här balkarna uppe på vinden där. Så är de nästan identiska med Ekenäs slott. Ja. Alltså de här vita. Vad heter den strukturen? Ja, det menar så, ja. Så rökpelaren eller vad det Ja. Jag vet inte vad det är, men alltså man bara, vänta nu, det där är Ekenäs. Man blandar ju ihop något fruktansvärt. Det är ju bara 30 år vi håller på med det. Det är det. Ja. Tiden bara springer iväg. Ja. Som vanligt, hörni, vi ska ju reagera på en gammal spökjakt. Och nu här är alltså Riddersviks gård. Otroligt spännande ställe. Och som Niklas säger, vi har ju varit där några gånger. Men den här utredningen, det var länge sedan jag såg. Så att, jag vet inte när vi tittade på den sist. Alltså det är många år sedan. Nej, jag kommer inte ihåg. Nej. Så jag tänker luta tillbaka, hörni, och så reagerar vi tillsammans och se vad var det som hände egentligen på Riddersviks gård. Vi kör. Här ser du vi zoomar in övervaket. Där hade vi mars. Vi körde ganska tätt efter. Ser du, nu är vi i mars månad 2025 där. Såg vi rätt? Var det utan kepa den, Nicke? Ja. Oj. Har du sett den här, Johan? Nej. Nej. Nej, men de gamla har inte jag tittat på. Så häng med oss på vår paranormala resa genom Sverige. Där kom det. Ja. Paranormala resan genom Sverige. Ja, men du körde det i Eggers med? Gjorde jag? Ja, när du gick där. Glömde jag det i förra då? Det som händer här är också. Jag tror jag skaffar en mygga. Det har vi gjort, va? En mygga. En trådlös var det, eller bara med kabel? Nej, det är trådlöst. Det ser ut som ett headset, va? Ja, man kunde koppla till det så Tony hade i den. Nu ser han ut som en riktig reporter. Introt är det samma. Det är samma. Jag får med att ändra någonting med att den morfade den här. Ser ni det kom? Inte än. Nej. Oj. Ingen keps. LTGS har fått förmån att få undersöka Riddersviks gård. Resan från Brås till Riddersviks tar ungefär 4 timmar. Det var 4 timmar. Ja. Vilken åkning också. Ja. Riddersviks är en herrgård i Hässelby villastad i Stockholms kommun. Runt herrgården finns flera byggnader, bland annat trädgårdsstugan som troligen är byggd på 1700-talet. Detta hus har varit bebott av statadängar och torparfamiljer. Men idag så är byggnaden ett söndagscafé. Riddersviks ligger vid Mälarens strand in till Lövstafjärden. Där finns det bland annat en ångbåtsbrygga. Gården... Okej, en ångbåtsbrygga. Det finns det. Ja, men vi är en jädra fakta om byggnaden i alla fall. Eller hur? Även dåtid och nutid. Och nästan så här split screen. Minskade jag tänkte varför bilden så där. Exakt. Men används idag till konferenser med övernattning. Och där tar du bild och håller på att träna. Då har vi tagit in här på Ridderviks gård. Ridderviks. Där LTGS ikväll har tillgång till 6 stycken olika rum. Alltså varför har jag inte ens in headsetet i örat? Vad är det som sticker ut där? Jag tror du har det, men det är någon, jag vet inte vad. Eller du stoppar myggan i örat. Ja, det kanske så jag gjorde. Det är därför det ser ut som det. Nu har han somnat, ser du? Exakt. Både personal och gäster har upplevt en del aktiviteter. Många av aktiviteterna här på Riddersviks gård har skett här. Vet du vad jag tänker på när jag ser det här? Nej. Den här gamla serien på TV5 som var Det spökar, vet du? Ja. Han som går där. Men det kanske var lite inspiration av det också. Måste det varit. En fråga innan vi startar igen. Är det en trappa till höger om tornen med? Ja. Jävla konstig trappuppgång. Ja, det var 2 håll där. Ja. Det var som jag kommer inte ihåg, det var som ett mindre rum där till höger. På Ja. mellanvåningen som består av 2 Där råkar jag inte gå längre, det var helt slut. stycken olika salar. Den ena salen är Langenbergskan. Här inifrån har man hört stolar som dras över golvet
och dörrar som stängs. Den andra salen är Almqvist-salongen. Här har man också upplevt en hel del aktiviteter. Men det är nog här, på översta våningen, där man upplevt mest aktivitet. Den här övervåningen består av 3 stycken sovrum. Och det är här vi tror att Elias von Langenberg fortfarande huserar. Alltså det här var ju avancerat. Kolla. Ja, nu börjar vi Vad fan förstå. gjorde du för någonting? Kolla här, vilka split screen. Ja, men nu börjar man ju förstå hur programmet fungerar och ta lite snyggare tagningar. Och... Ja, 201, 202, 203 och så rummen under. Och så allting roterar lite. Ja, det är inslidning. Här i rum 202 så har en städerska bland annat känt Fortfarande fel att med ljuset någon bara. knackade henne på ryggen. Någon höll på att bädda den här sängen. Och i rummet var hon helt ensam. Och här i rum 203 så har gäster och personal rapporterat om att lamporna släcks och tänds helt av sig själv. Rekonstruktionen börjar vi med också. Han är ny här. Nu! Då var det dags för LTGS att släcka ner Riddersviks. Titta här bara. Du har headsetet till myggan där. Ser väldigt avancerad. Du har walkie-talkie på sidan. Du har mobilen i fickan. Du har en ficklampa hängandes i byxan också. Ja, som en sann utredare. Ja. Ja, Det är helt otroligt. eller hur? Ja. Och glasögonen är modernt 90-tal. Så häng med oss på vår paranormala resa genom Sverige. Då är det dags för LTGS att Vad var det där för övergång? Varför var det släcka inte ner Riddersviks gård. Så häng med oss på vår paranormala resa genom Sverige. Så. Då är det dags för LTGS att utföra en EMF-mätning. Och till vår hjälp så använder vi alltid K2-mätaren som är den mest känsliga på marknaden. Här tar vi bort ljudet. Ja. Vi fick inga onormala EMF-träffar under vårt EMF-svep. Här behöver vi gå Det ner. enda som gav ifrån sig utslag var byggnadens elinstallationer. Skön låt också. Den här nya låtar igen. Ja, det är nästan lite åksjukt faktiskt. Mhm. Nästan lite 90-tals synt i bakgrunden. Där gjorde du också, va, den här låten? Mm. Jo. Den har gått igen. Vad är det där för? Vi kom precis upp här till rum 201. Dörren har stängt sig. Intressant. Intressant. Inte så här, wow, inga stora reaktioner, utan det var intressant. Han tittar väl också, kolla stativen där. Ja. Det här är ju det vi hittar på loppis. Ja, det var det, va? Ja. Vi hade en hel resväska med loppisstativ. Vi hade inte råd att köpa någon andra. Vad hände? Vi ska se med dörren. Ja. Testar vi någonting? Får ställa upp den, får vi se om vi kan. Ställa upp om ni gick igen själv. Så nu låter vi igång igen här. Prova putta lite i det. Ganska bra motstånd för att ni ser jag trycker ganska hårt ändå. Ja. Ja, det gick inte igen själv i alla fall. Nej, det var inget självfall i Så den att där. det är ingen Det var en jäkla tur när ni lagt ett ben ut genom tid med dörren. igång igen. Rum 201. Annars hade ni ju klämt av kablarna. Samma test som på Hotell Eggers. Cirklar runt här. Mm. Till och med Häringe slottpennan är då. Ja, precis. Har du Jag tror det. Ska jag se här. Snodde du med dig en penna? Ja, det tog vi. Ja, det var jag som gjorde det. Ja. Ska vi se, det är din klocka Tony eller? Ja, det var det. Och så ritar vi på stolen. Vi kunde ha lagt det på bordet. Man kunde ha tänkt till det, men inte riktigt smart. Nej. Två vinklar här också. Samtidigt. En
live-EVP här inne. Så om det är någon som är i det här rummet med oss nu, kan du ge dig till känna på något sätt? Här hör vi. Coolt ändå. Här har vi alltså samma som vi gör nu egentligen. Med diktafon. Men den här gången var det märket Olympus här nu då. Ja, men här också. Om ni har stereo hemma eller sitter med hörlurar och tittar, då hör ni kamerans här 5.1-ljudet. Hör du det? Vi hör bara dig i höger. Jaha, det kanske var. Ja. Gör ett ljud här inne med oss. Hör du det? Det är något som inte stämmer. Vi har också lagt ett antal kulor, några gamla mynt. Nej, det här. Och är det du Elias så kan du få ta det myntet som är vitt. Hör du att ljudet är Det låter helt som konstigt? någon pratar i bakgrunden så här. Jag vet, det är något som har hänt med ljudet. Ta och flytta på det. Du kan ta det där myntet. En sån robotröst nästan. Mm. Kör en live-EVP här inne. Så om det är någon som är i det här rummet med oss nu, kan du göra det känna på något sätt? Gör ett ljud här inne med oss. Vi lyssnade av live-EVP-sessionerna, men vi fick inga svar på våra frågor. Då bestämde vi oss för att genomföra en Ecovox-session. Detta blev resultatet från rum 201. Då är vi i rum 201 och ska köra vår första Ecovox. Jag ska sätta på zoomen här. Diktafonen, vi är alltså i rum 201. Är det någon som är här med oss? Är det någon som är här med oss? Kan du säga ditt namn? Kan du säga ditt namn? Det är LTG som är här. LTG som är. Vem LTG är som du? är här. Kan du visa dig? Coolt att du blandar svenska och engelska här också. Men det är samma tonläge. Kan du visa dig? Lyssna. Det låter som samma person. Ja, och Kan mig. du komma in i det här rummet och visa dig så? Kan du komma in i det här rummet och visa dig så? Säg ditt för- och efternamn en gång. Den är cool. Det är bra. Säg Ericsson. ditt för- och efternamn en gång. Är det Elias von Langberg här? Det är som att någon pratar med varandra. Är det Elias von Langberg här? Brukar du gå på den här våningen? Brukar du gå på den här våningen? Den är bra. Jäkla coolt Niklas, du upp med ljudet. Man sitter och lyssnar med lurar nu så vandrar det ju fram och tillbaka i lurarna med ju. Den är också bra. Vill du hälsa ägarna till den här gården någonting? Vad heter den här gården? Vad heter den här gården? Vad heter hon som filmar? Vad heter hon som filmar? Vad heter de som sitter ner och tittar på oss nu? Vad heter de som Finska. sitter ner och tittar på oss nu? När byggdes den här gården? När byggdes den här gården? Det är så coolt här. Så många olika röster. Alltså mellan kvinnlig, manligt, röstlägen och fart på hur de pratar. Det kan vi säga. Det är olika ordbanker där. Och vi pendlar, så att det roterar där. Ja. Och jag för mig så det är både man och kvinna och allting i den här. Som ligger och snurrar. De är både man och kvinna samtidigt. Men att få ut ändå
orden. Det är otroligt. Men det var ju så att det var ju väldigt lång analys på de här grejerna. Så det är klart. Men väldigt spännande det som kommer igenom. Vill du ha myntet som ligger här på stolen? Vill du ha myntet som ligger här på stolen? Och så verkar som de spottar. Då pausar vi här, så kommer vi tillbaka sen. Då pausar vi här, så kommer vi tillbaka sen. Man har försökt bara tyda det där. Efter Ecovox-sessionerna i rum 201 bytte vi rum till 202 där vi fortsatte utredningen. Så nu behöver vi lägga över. Menar du? Nu lägger vi bilder över pratet. Ja, precis. Visste man inte. Jag kollade din bild, ser ut som djävulen själv. Oj! Kolla där. Eller hur? Det ser ut som väldigt ett horn spetsig. där. Har jag keps på mig? Nej. Nej, och så näsan spetsig. Och Eller hur? det ser ut som en bild av... Coolt. REM-pod här i mitten sovrummet. Här har vi problem med ljudet, det hör jag. Den städerskan hade upplevt att man hade blivit Jag får hörlurar på mig. Du ska lyssna, tror jag. Vita. rörd i ryggen. Då. Så att om det är någon som är här inne och vill komma nära så kan ni gå nära REM-podden så känner att vi är här. För den ger både ljud och blinka till ifall du kommer här. På det här sättet. Bryt bara så kommer vi se att du är här. Om det är någon i det här rummet Hör du det? med oss. Och vilket läskigt ljud bakom. Det är som att en till röst pratar, men jag hör att det är någon fel med ljudet. Jag har helt... Om jag inte är helt fel nu, så när jag la in det här i det programmet vi använde då, jag kommer inte ihåg, vi var tvungna att byta program. Och det här kunde inte ta den här filen rätt. Vi hade nog ställt om någonting här med ljudet. Och den kunde inte om det. Ja, någonting är det. Det är någonting som riktigt var fel. Jag kommer inte ihåg. Sen du fortsätter. Ja, jag tror det. Så kom och säg ditt namn i diktafonen här framför mig. Så även du får in såna här blåa, vad heter det? Inte banner, men vad heter det? Ja. Längre ner. Förklaringar, jag vet inte, titlar eller. Ja. Är det du, Elias von Langenberg, som är i det här, på den här våningen och skrämmer en del av personalgäster? Då kan du komma hit och skrämma oss nu i så fall. EVP-sessionen gav oss inga svar och REM-podden visade ingen aktivitet. Så vi bestämde oss för att genomföra en Ecovox-session och här är resultatet av den. En Ecovox-session i rum 202. Är det någon som är här inne med oss nu? Är det någon som är här inne med oss nu? Kan du säga ditt namn? Ja, det är coolt. Det var Kan du säga ditt namn? ganska långdraget där. Brukar du gå på den här våningen? Brukar du gå på den här våningen? Kan du knacka 3 gånger i det här rummet? Kan du knacka 3 gånger i det här rummet? Vill du säga någonting? Vill du säga någonting? Kan du gå fram till sängen och röra en av de där lamporna där? Alltså det där är så jävla sjukt ändå, eller? Varför ser ni? Ja, vad är det? REM-pod. Vi har säkert sagt, kan du gå och röra med den där REM-pod? Ja, vad är det? REM-pod. Den är helt häftig den. Det här är otroligt. Eller hur? Ja. Lyssna på det igen då. Kan du gå fram till sängen och röra en av de där lamporna där?
Jättetydligt REM-podd. Alltså så här. Med engelskt uttal också. Eller hur? Ja. Kan du visa dig framför kameran här? Kan du visa dig framför kameran här? Vill ni att vi ska sluta? Vill ni att vi ska sluta? Finns det några barn på den här gården? Finns det några barn på den här gården? Då säger jag hej då från det här rummet. Så Hej då. jävla coolt. Då säger jag hej då från det här rummet. Vi gick ner från rum 203 till det lilla rummet jämte Langerska konferensrummet. Där genomförde vi en Ecovox följt av en Spiritbox-session. Detta är resultatet. I salen jämte Langerska. Vi kör en Ecovox, vi har en Melmeter. Här har vi Melmeter också. Vi startar... Och nu är vi båda i bild här. Sätter vi oss. Vi har ju en kamera bara. Jag hade ett övervak när vi gick in i rummet innan, men det räckte nog inte till det rummet vi valde, för det var ett rum längre in, eller hur? Just det. Och då sa men då tar vi och sätter den på en stativ så kan vi båda vara i bild. Vad är du för solladdare-lukt där? Ja, måste ju bara få till det. Va? Inga kepsar på oss där på den här tiden. Nej, det behövdes inte. Nej. Det behövs nu. Ja, okej. Ja. Då ska vi se vad som händer under Ecovox. Jag kommer du ihåg vad som sägs under den här? Jag vet bara vad som kommer hända med dig här. Ja, sen vet jag. Ja. Men det är ju under Jag Spiritbox-sessionen. kommer inte ihåg. Men Ecovox minns jag inte. Nej. Vi kollar. Är det någon som är här med oss just nu? Är det någon som är här med oss? Jag tänkte på, innan så sa de, när vi körde Ecovox också i det andra rummet, så sa någonting typ han vill jag ha. Och sen, för jag tänker det som kommer hända efter här, för det minns jag ju jättekraftigt. Och sen bara, hallå, är det hos han? Det är som att det som är där kontaktar det som ska göra det som händer mig. Ja, kanske. Eller hur? Ja, som att, är du där nu? Är du där nu? Så här, är du hos han? Vi ska se vad som händer mer här. Eller vad som sägs. Vill någon prata med oss? Där. Vill någon prata med oss? Någonting kommer. Säg ditt namn en gång. Säg ditt namn en gång. Är du fast i den här byggnaden? Är du fast i den här byggnaden? Just nu där. Vars är du? Kan du säga vad jag och min bror heter? Det ger upp och Kan gå du säga upp. vad jag och min bror heter? Det var ganska ofta. Ja. Brukar du gå på den här våningen? Som det står där. Jo, jag är här. Brukar du gå på den här våningen? Gå. Kan du röra bollarna som är på golvet där? Kan du röra bollarna som är på golvet där? Vilka bollar är på golvet här? Är det dina bollar? Kan vara. Måste dricka lite vatten också. Men det kan vara tennisbollarna. Ja, Jag hade ju ett passerat rör dem. med 4 tennisbollar bara. Just Flytta en det. stol där. Flytta en stol där. Kan du skrika? Och den där! Kan du skrika? Det där var cool. Ja. Vet du vad det där rösten påminner om lite grann?
Det vi fångade i Frammegård en gång. Egon. Ja, precis. Ungefär samma tonläge. Ja, men det där är ju ganska intressant. Vilket jävla... Ja, men vänta, vi tar en gång till bara. Kan du skrika? Det är högt. Jaha. Kan du skrika? Jag hade glömt bort det där. Mm. Mm. Är det en av de gamla ägarna som är kvar i det här huset? Fan, vi kan säkra en coola grejer i på. Ja. Heter han inte Theo Eriksson där uppe? Ja. De gamla ägarna som... Ja, Vem fan är Theo? jag vet inte vem. Jag tror vi aldrig kom fram vem Theo var. Nej. Men det här var ju gamla barnhem också. Ja. Visste vi ju inte att det var ju barn som hade bott på det här, Nej. i det här Ja. huset. Coolt. Eller var det att det var barnhemsvägen? Att det var ett barnhem i närheten? Det var nog i närheten. För vi fick ju reda på det här andra gången, va? Ja. När vi var där. Att Exakt. det hade varit ett barn någonting Ja. utanför. Ja, men coolt då att det är nästan att de pratar med varandra återigen, bara läget. är kvar i det här huset. Säg ditt namn en gång. Kom det igen. Säg ditt namn en gång. Och här hör ju inte, vi ska säga så här. Det här är ju analysen ni hör nu. Där och då tror jag inte vi hör det här. Nej, Då hade vi ju fortsatt ställa frågor om Theo. ja, absolut. Kommer du röra någon av oss? Va? Kan du gå på övervåningen när vi sitter här nere? Det var sjukt. Kan du gå på övervåningen när vi sitter här nere? Är du på övervåningen nu? Det är helt otroligt. I vilket rum är du där uppe? Brors. Också I konstigt. vilket rum är du där uppe? Är du i rum 202? Är du i rum 202? Jag är huvudlös. Sista chansen att säga någonting när vi avslutar den här sessionen. Sista chansen att säga någonting när vi avslutar den här sessionen. Då säger vi hej då. Mm. Då säger vi hej då. Nu. Det här minns jag ju som igår. Där har ni alternen ute med. Ja. Spiritbox-session. Klockan är nu 1 på natten. Är någon här inne med oss nu? Är någon här inne med oss nu? Är det här din gård? Coolt. Det var en helt annan analys vi gjorde då på Spirit. Ja. Jag hör att vi drar ner hastigheten till och med. I ljudet. Jävla jobb vi har gjort här. Ja, det här tar inte 2 minuter att göra. Nej, det kan man säga. För att här förstår jag, alltså här drar vi ner så att vi anpassar hastigheten till när de faktiskt pratar. Ja. Och att det inte går fort, det gör vi inte idag. Nej, men nu har vi hållit på med det så länge också så vi hör ju nästan direkt vad de säger. För det här har varit så många gånger. Ni har också skrivit det i kommentarerna det att men han säger ju det här, jag gör inte, men det, vi har aldrig hört det.
Och det är samma här. Jag tror inte, vi fattar inte någonting vad som sägs igenom det här. Mm. Kanske någonting vi reagerar på, men... Ja. Vill du hälsa oss någonting? Det här är ju sjukt. Mm. Vill du hälsa oss någonting? Är Elias von Langenberg här? Är Elias von Langenberg här? Men det var den inställd på Spiritbox. Låt som så här 350-450. Det går jättefort. Ja, jag har ingen aning. Men vad hade du för program, Niklas, för att kunna ta bort allt det här? Så vet, Det är inte jag som gjort det här. Jag tror det är du, Tom. Jag tror jag hade noise cancelling på allt. Försökte noise cancella ner bruset så gott det gick. Mm. Och det var säkert, det var ju Audio City. Eller? Det var det där. Kanske det. Ja. Ska du säga mitt eller min brors namn? Va? Mhm. Mm. Ska du säga mitt eller min brors namn? Det ni nu kommer få se är ett oredigerat klipp i sin helhet. Vi på LTGS är upprymda och stolta över att vi fångat något på film som inget annat paranormalt team i Sverige lyckats med tidigare. Kan du få temperaturen i det här rummet att sjunka? Pausa där. Här hör man ju skillnaden på ljudet. Du har suttit och redigerat för mig. Ja, Det är ju det är från diktafonen. Ja. För vi tog ju alltid en diktafon bredvid lilla högtalaren. För att vi visste att vi får inte in så bra ljud. Och sen efter det så började vi gå med Spiritboxen med högtalare. Just det. För att få det på kameran istället. För vi insåg att det här tar för långt. Vi kommer inte kunna sitta så här. Nej. Redigera allt det här. För då tog det över nästan en månad, höll jag på att säga. Men det var, vi hade inte kunskapen. Nej. Och det var en jävla överanalys helt enkelt. Mm. Ja, men vi kollar. Och det här, så som också stod där, att Spiritboxen slutar nu kommunicera. Säg inte ett ord. Nu händer alltså, ni hörde ju alltid det innan, men nu kommer ingenting igenom. Nej. Och vi kan passa där. Och när vi säger att ingenting kommer igenom, det här är ju en som scannar FM. Ja. Det borde finnas en enda uns av en radiokanal, någonting från en radio eller någonting. Och det kan vi se direkt på den här att okej, nu ligger vi innanför som 96,4 till exempel. Mm. Där borde det vara. Men även med en utdragen antenn. Men det är ingenting. Nej. Det är som att det har blivit lock över vart vi sitter här nu. Och som att allting nu skiter i Spiritboxen, Ja. skiter i kommunikation. Nu är det attack mode. Ja. Kolla här. Är någon här inne med oss nu? Och tänk allt som har varit nu, så här, avsky Tony och allt det där som har varit nu. Och nu sitter vi ner, men nu ber jag ju dig hämta huvudkameran. Ingenting på Spiritboxen. Det är kvar, känner ni nu? Här. Är det? Så nu måste jag ju hämta kameran för att... Är ni kvar fortfarande? Är det någon av er som rör Tony just nu? Ingenting på Spiritboxen. Allt på mig bara. Säg ditt namn, den där som rör min nacke just nu. Night Vision ser man inte så bra i. Man måste byta. Där. Åh jäklar. Det är någon som rör. Vem är det som rör vid Tony just nu? Det var ryser på nacken. Spiritboxen tyst. Inte ett ljud. Ett gryljud. Säg ditt namn en gång. Och jag måste jobba med ficklampan. Det är skitsvårt var det. Där. Var det det?
När Niklas ställer frågan. Har du slutat? Ja. Va? När jag säger, Niklas frågar, har du slutat? Ja. Och exakt när jag säger ja, när jag känner att du slutar avtar det. Vad händer med spiritboxen när jag lyssnar? Ja. Direkt. Vad som den släppte mig. Och så det bara... lät som det släpp han. Lyssna på en liten. Har du slutat? Ja. Va? Ja. Ja, kanske. Det låter som släpp. Och där hörde vi radio också. Ja, nu kommer det. Det är helt Allt otroligt. kommer igenom nu. Det är exakt det jag menar. Ja. Kan du röra vid min nacke också? Det är bara att tänka, tänk hur många varv spiritboxen har gått runt här nu. Ja, Det är på hela allt som händer. FM-bandbredden. Den är ju rundat sig flera gånger för den går ju bara till ett visst antal, sen börjar det om igen. Ja. Ingenting. Absolut ingenting. Nej. Under den här pågående när det nu blir riven eller skuren vad som händer här nu. Ingenting. Nej, men det är och sen när det släpper, när jag säger borta, då. Det är exakt. Det är som att vi har en färg där i cage, eller vad kallas de? Pouch, eller cage. Men i alla fall, det är det som jag tycker är så intressant, att det blockerar alltså någonting, blockerar, så vi får inte ens in radio på våran spiritbox som man brukar höra ibland. Nej. Det är helt tyst. Nej. Tills det har släppt. Bara det tycker jag Det är otroligt. Coolt. Det är galet. Är det kvar? Jag håller på att filma hela tiden. Jag vill ha blod här. Ja, jag vet. Det bränner känslan försvann. Ja, det är bra. Det är slut. Fokus är jobbigt. Nej, men det är skitjobbigt. Jag måste jobba med ficklampan och fokusen. Säg ditt. Vem var det som rörde mig just nu? Kanske första gången jag blev märkt av någonting. Det var nog första gången jag blev märkt av något. Ja. Ni hör ju spiritboxen nu. Ja. Då avslutar vi sessionen om inte du säger ditt namn nu. Vi går ut till tjejerna för att kolla på det. Det är ganska rött. Ja. Jävlar rött. Fan vad det brände till. Fan vad nice. Fan vad nice. Klockrent. Fan, det gjorde riktigt ont. Ja, du precis det här. Det känns som att man tog en... Ja, vad skulle du säga? Det är precis det här. Och så slutar du prata. Det är som man vill ha. Ja. Det var norrländskt. Avbröt mitt i. Ja, precis det här. kniv eller någonting. Eller som drog på något sätt. Ja. Lyft på håret lite grann. Det är ju 3 märken. 2 fingrar. 2 fingrar. Ja. Skithäftigt. Jag har det på... Du ser. Ta Länge med sedan man från såg mig. det. Ja, coolt. Ser du det? Ja, Får jag se? att jag hittar inte fokusen på det. Det var någon värmekamera på det här. Du har ju precis blivit mest troligast rörd av en själ eller en ande eller ett spöke. Hur känns det nu? Det är fortfarande som i kroppen att man ryser som ryggen ända ner till tårna egentligen. Det är obehagligt i kroppen just nu. Försöker få det att Ser helt borta ut. få känslan att försvinna. Det har gått 5 minuter nu. Ska vi titta hur det ser ut? Sätt dig ner alltså. Kan du sätta dig ner och vila en stund? Sätt dig ner och vila ett tag. Du är trött gubbe för fan. Du har precis blivit attackerad och du inte såg. Helt jävla röd i nacken för fan. Lägg dig ner. Alltså, så. Ja, du har fått. Det är något som har tagit på dig. Ja. En fråga bara. Ja. Har ni råkat ut för det här med spiritboxen någon mer gång sen? Nej. Inte sådär. Nej. Det är ju, alltså det är ju helt otroligt. Ja. Ja. Men det är sjukt. Alltså det där är... Ja, vi kan ju säga så här. Det är mindre radio när du åker till Norge och gör. Jo, för det är det. För de har ju DAB. Jo. Som det är inget FM där. Nej. Det är naturligt. Det vet vi om. Men vi kommer nog kanske titta på den utredningen längre fram när vi pratar vi Klungset till exempel. När det kommer tyska igen. Ja. Med nazistgrejerna där. Men det som är intressant tycker jag här också, det är att när det blir så där tyst, det enda jag kan tänka mig, det är som att det sätts en mur eller en bur över oss som blockerar all
radiosändningen, måste jag säga så. All kommunikation. Det enda jag vet har hänt en gång, det är när han gick upp till vandrarhemmet. Skulle gå upp på, som när dörren smäller, han ska gå ut och han trycker in walkie-talkien och den brusar. Just det. Fattar du, Johan? Det är helt fel. Det går inte. Nej. Det var han som inte kunde kontakta er. Precis. De 200 meterna. Yes. Ja, vi kollar vidare. Ja, coolt. Den är ju fortfarande lite stor. Det ser lite blek ut. Det är inget ovanligt i Kiruna-brännan. Nej, precis. Här har du som runnit ihop lite grann på något vis. Efter beröring i nacken fick vi avbryta inspelningen eftersom Tony behövde gå ut ur byggnaden för att återhämta sig. Ja. Efter ett kort avbrott gick Tony återigen in i herrgården och påbörjade en utredning i samma rum som innan tillsammans med Linda. Denna inspelning kommer Tony inte ihåg. Det var helt sjukt. Jag kommer ihåg det här nu när jag såg det här nu. Ja. Jag minns ju inte att vi går in i det här rummet igen. Alltså jag minns ju allt det där och att jag går ut och tar luft. Men allt härifrån kommer inte jag ihåg alls. Nej, jag vet. Du kommer ihåg när vi kollade på det här. Ja. Vi gjorde ju så att vi satt ju tillsammans med tjejerna, så gick vi igenom fil för fil på tvn hemma. Ja. Och så kommer vi och du bara, här kommer ju allt det här. Och sen sa jag, men det är efteråt här du, men slutar inte vi spela in? Nej, nu kommer det här. Och då du bara, va? Det här kommer inte jag ihåg. Nej. Och att jag går in igen där, också jättemärkligt. Alltså det var... När du sa Linda och inte en LTG-medlem. Nej. Det är också. Ja, jättemärkligt. Men ja, vi får se vad som händer här då. Ja. Kolla, jag bara står och stirrar på henne också. Och håller runt förlovningsringen. Eller giftsringen. Ja. Slöddrig också. Det är Linda som filmar, va? Ja, det var det. Du ser riktigt skrämmande ut. Alltså, du ser ju, jag ser helt väck ut. Man hör några bankningar i bakgrunden, men det där är rören i byggnaden. Flytta stolen här inne. Det står fortfarande likadant. Ja. Vrider det lite grann. Varför du håller i ringen? Jag vet inte. Har du tänkt på det? Det gör jag ibland nu också, men där står jag verkligen och håller den. Ja. Då går vi från de här salarna nu. Tony kommer ställa som han normalt inte skulle ställa. Vill du köra... Vill du sitta där? Själv? Ja. Och så ler du. Det här kommer jag ihåg. Det var så jäkla ovanligt att se det här i efterhand också. För jag vet ju om Linda är ju mörkrädd och hon gillar ju inte det här egentligen. Och att jag ens ställer en sån fråga, för det vet jag att hon aldrig skulle göra ens. Och det här leendet ser som att, är du också ensam där? Mm. Det var jäkla obehagligt att se. Precis. Om att inte ens minns det. Nej. När LTGS genomför en undersökning ser vi alltid till att ha de rummen vi inte är i under kamerabevakning. Detta är dels för att inte missa något, men även för att kunna säkerställa att vi inte påverkat utredningen med ljud från oss själva. Detta lyckas vi fånga i de bevakade rummen när ingen var där. Då kör vi en ekovok-session i rum 2. Då kör vi en ekovok-session i rum 2. Jävlar vilka smällar det var i det rummet. Det låter som de ser mig. När man lyssnar. Någon med oss här uppe i det här rummet. Det är coolt. Någon med oss
här uppe. Det är alltså som att vi ställer frågan i det ena rummet och vi får svar i andra rummet. Exakt. I det här rummet. Det där, det är ju måste det där måste ju stanna till, för det där är ju så jävla sjukt. Ja. Vi är i ett rum och det här är ju synkade tider när vi spelar in, så att nu är vi i ett rum och i det här rummet som filmade där vi spelade in det här EVP då. Ja. Där är vi ju inte. Nej. Och när vi vet nu om att det var ett barnhem eller barnhem i närheten och att det vistas barn, så låter det som att någon springer och leker i korridoren. Nästan jagar varandra. Exakt. Det är ju jävligt coolt. Ja. Men det här var innan vi visste om att det hade med barn att göra. Ja, det var det. En sal här. I salen igen. En sal här. I salen igen. Det låter som barnskratt också. Då var det dags att summera ihop vår undersökning av Riddersviks. Fantastisk herrgårdsmiljö med hög service från både ägare och personal. Det vi visste innan vi åkte hit var historierna och upplevelserna om ljud och om att personal berättat om att ha blivit fysiskt berörda. Vi hade små förhoppningar om att vara med om något paranormalt, men så fel vi hade. Riddersviks herrgård lever upp till sitt rykte om att vara hemsökt, och upplevelserna från herrgården kommer inte att blekna i första taget. Vi fick med oss tydliga Ecovox-svar, steg på övervåningen och ljud i rum som står helt tomma. Bara detta är tillräckligt för de mörkrädda. Men att även få uppleva en beröring och dessutom lyckas fånga det på film var helt klart över våra förväntningar. Detta är en upplevelse som många spökjägare drömmer om men sällan får uppleva. Känslan av att bli berörd går inte att beskriva. Man måste själv få uppleva det för att förstå. För många hade det varit en skrämmande upplevelse, men för oss blir detta något som triggar oss ännu mer i jakten på det paranormala. Men herrgården var inte riktigt klara med oss. Något som vi tyvärr inte lyckades fånga på film, men som blev en sista hälsning från herrgården, var när ljudet från vår REM-podd gick igång 06.30 i ett par sekunder i rum 202 där vi övernattade. Alla vaknade och undrade var ljudet kom ifrån. En av medlemmarna skulle precis gå fram och stänga av den, då den precis slutade innan han kom fram. Besvikelsen av att vi inte lyckats fånga detta på film var stor, men vi hade under natten placerat 3 diktafoner i rummet. När vi sedan lyssnade igenom samtliga fanns inget REM-poddljud inspelat 06.30 på någon av diktafonerna. Ljudet fanns med både före och efter, men ljudet från REM-podden som varnade att någon var nära fanns inte med. Vi tror att detta var herrgårdens sista hälsning till oss och en påminnelse om vad som faktiskt fortfarande finns kvar på Riddersviks herrgård. Nej, vad fan. Vi tror att detta var herrgårdens sista hälsning till vad oss hände här? Och en påminnelse om vad som faktiskt fortfarande har vi finns en kvar bra bild på det? Ja, men det är bra. Köp den. herrgård. Det var det bästa drönarbilden vi fick där. Ja, vi fick lite i alla fall. Ja, sjukt. Ja, det var Riddersviks gård. Ja. Vad är nästa då? Ska vi se om jag har någon explosion här. Nej. Kommer det inte? Ja, kanske. Nej, nu ändrar vi. Nästa nu hörni. är Frammegården. Frammegården, den är ju spännande där. Ja. Superkul verkligen. Och ja, det där var Riddersviks gård. Ja. Ja, det är länge sedan. Men alltså vilka grejer ni fångar alltså, redan så här tidigt. Det är helt sjukt. Och det var ju här under de här åren, det var ju nu det började eskalera väldigt. Alltså många, jag vet Aftonbladet kontaktade oss och vi började... Inte riktigt än. Var det inte riktigt än? Ja, för jag tror bollen måste fara på Frammegården. Det var där, ja, just det. För bollen, det gör ju att... Och barn-EVP-erna. Barn-EVP-erna. Just det. Stämmer. Men vi är snart där. Nej, och sen är det är ju det här att kunna presentera också det vi fångar och upplever till er som tittar. Att man får en känsla av det också. Just nu kanske man inte gjorde det jättebra på det sättet då. Vi försökte ju. Men det blir ett annat vi kör nu på ett helt annat sätt. Men ja, det var det vi fick. Ja, superkul verkligen hörni.
Som sagt, nästa avsnitt, då blir det ju Frammegården. Det vill ni inte missa och glöm nu för guds skull inte att prenumerera på kanalen och tumma upp klippet. Ja. Men utanför bild gjorde jag tumme, ser du det? Ja, syns inte ens. Få tumma upp här. Tumma upp klippet och så syns vi i nästa gång när vi reagerar på Frammegården då. Yes. Säger vi tack för den här gången. Tackar. Ciao, ciao. Hej då.